Só. Push out on me. It's a flag, flag. Bang, dead. Nej, jag dog. Flag dead, fyra nere. Jag var mätt. Jag fick i alla fall en teamkill. Jag kör bang. Jag får bomb. Oj. Och de ligger för fan i jävla hög alltså. Det är en till. En till. Kan du få resten för mig eller? Det är en till där någonstans. Bra. En till, mitt lik tror jag. En död, en till på bomb, en på bomb. Två bomb, en jättelåg. En till. En död inne, Jag fick också en. Ja. Ja, kör def, kör. En spärr, liksom. Gå ner spärr. De granatar bang. Jag skjuter in på mot bomb. Så fästar i såna fall. Han är vänster, nej han är höger nu. Bra. Ja, en från mitten. Två in i bomb. Två döda. Mitt emot bomba, eller alltså i långt rummet, höger. Till höger. Och en i rummet här, Sebbe. En i rummet här inne. Det är kille. Härligt. Ja, jag vet inte vad han är. Jag kan inte filma ut det på A-flaggan, för jag... Det kräver skit! En här inne. Skadar här till höger. Två stycken. En aggragång, första jacket. Här fick två. Nytt. Han är... Ja, alla är runt bomb. Det är skjutlåsta just nu. Jag smokar här. De står där vid ingången. Ja, men han har fått ett nöjd på sig. Jag granatar in dit, bra. En lock död. Jag deffar så de måste gå till oss. Döden. Jag fick också en. Ja, jag vet, det är en hiss. Gången en. Han är död. Han får res. Han är ressad, ressa inte mig, ressa inte mig. Okej. Bra Rosva. Du har lite suppress på honom. En office då. Bond tror jag. En död. Och koll på resten igen. Det är en till där, då står direkt till vänster. Han kommer gå in på det. Då går in nu. Sidan. Lockers. Nej, en i metro. En i metro. I metro. Ja, i metro. Döda honom krisigt. Han är död, ja. Metro. Två metro nere. Två med telefon. Ja, bra! Bra spelat. Jag hoppas att det blir en. Nu. Hur många har de i metro? En. De har en. Pusha metro. Ta över metro. Tre pers. Skar, kör du med. Ja, men vi kan plocka metro. Fan är det. Ja, men jag spånar på er. Smoka bomben och så tar vi över metro. Det är redan smokat. Det är bara... Ja. Så, nu tar vi över metro. Pick up the first game. Jag dog. Död i metro. En utanför metro. Fredag. Nej, jag dog. Det är en inne i metro. Bra. Det var en Ryan, det är en till. Det är en till där. Ja. Pressa där om du kan. Långt bort höger. Ja, lite av vän tror jag. Ja. Ser inga mitten. Det där gör ingen nytta. Snyggt. Okej. En vänsterkontor, han är död. En spärr är död. Jag fick skada på att han är död. Död vänsterkontor. Bra. Är det någon spärr? Jag går mot locker. Nej, det var ingen spärr. En död vid gången. Ja, de är döda va? Häng kvar någonstans. Jag fick en. Med två bomb och en spärr. Spärr död. Bra. En skadad vid bombgång. Alltså, bra. Häng kvar. Två stycken kvar. Reviva nu, ta defen, reviva. Nej, en till. Ja, men va? Defen är konstig alltså. Jag ser inga siffror eller någonting.